There's no glory in life, only glory in death. There we are. Ni är i källaren. Ja. Kom igen. Jag med dig. Tre gula rusar genom källaren. Adam 3. Taggen. Vi har en bounty på Adam 3. Va? Spring! Adam 3. Liten. Släpp dem här, vi går på Adam 3. Japp. Här bort här. Nej. Får jag bara lägga ner? Vet ej, jag har inte varit här. Vi ska... vi ska öppna den och... Får kolla igen. Ja, precis. Jag tror vi ska högre upp. Vi måste gå igenom trapphuset, hissen. Kom. Ja. Och tryck. Jeppe heter det. Bertil 1. Och så är det 5 då. Ja, alltså, vi har tagit 4 taggar, så det blir 5:e taggen vi tar. Så Bertil 1. Och just nu är vi ju på 0, alltså hissgrupp 0. Så vi hittar... vi hittar Bertil-banan. Är det här Bertil? Adam, Bertil. Det här måste vara Bertil. Jag är rätt säker på det. Det var en bounty. Jag tittar uppåt. Ja. Kontakt. Vi är i Bertil. Vi är i Bertil. Två gula i Bertil 1. Två gula i Bertil 1. Vi letar tagg. Ja, det är här. Vi är på rätt plats. Gul! Kontakt. Backa. De lär komma. Titta in i rummen och se om du hittar taggen. Titta in i rummen och se om du hittar taggen. Det är en sån liten NFC-tagg med orange band. De sitter och håller trapphuset. Har du hittat något? Vi får försöka backa då. Vi vet att de kommer komma ner, så jag håller ryggen. Ja. Tagg. Nej, du öppnar lådan, du lägger i taggen och så trycker du på knappen. Thank you.
Åh! Game! Han, du tar den. Ja. Du, han tar den. Ja. Snyggt! Game, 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 uppfattat. Fy fan vad bra rush där. Snyggt! Nej. Det är en tank som ut. Nej, exakt. Jag har ju haft tur och faktiskt sett just den. Så därför visste jag hur en tank som ut.